Du kan snabbt och enkelt infoga Creative Commons-licensierade bilder från fototjänsten Flickr i din sida på Canvas. Du gör så här, klicka i rutan och klicka på bildsymbolen. Och välj sedan den flik där det står Flickr. Och här kan du söka vad du vill att bilden ska föreställa. Observera att sökningen bör vara på engelska. Och så söker du och när du hittat en bild du vill ha så klickar du på den. Och då kommer det automatiskt att fyllas i här nere vad bilden heter och vilken storlek den har. Om du vill ha en annan storlek så kan du ändra en av siffrorna så kommer den andra att ändras automatiskt. Och så klickar du på Update. Och när du har sparat din sida då kommer bilden att finnas där och då funkar det så att om man klickar på bilden då får man upp Creative Commons-informationen från Flickr direkt.